får jag... tappar ner ett spikpaket i golvet. Så jag sätter mig där och plockar upp det där. Och då får jag den där känslan över att... Om man tittar liksom bakom axeln och bara, nu är det någon här. Sen några sekunder senare så hör man ett surrande eller ett mumlande ljud. Liksom. Någon är i ett rum bredvid och pratar. Och så sa jag liksom, men jag vill inte ha mer att göra. Jag vill att, nu vill jag att ni går ifrån. Men den känslan var ju kvar hela tiden. Min känsla direkt blir ju att jag blir ju rädd. Vad är det som låter? Mm. Så för mig är ju mumlet eller ljudet hotfullt, kan jag säga. Och det är nog den enda gången jag har sett dig riktigt rädd. För du var riktigt rädd. Och som om Patrik inte var rädd nog så börjar nu aktiviteten förflyttas till lilla sonen Rivers rum. Den första att märka av det är Patriks mamma som en natt sover över i rummet. På morgonen hittade jag henne nere i soffan. Och hon ville inte sova här. Hon hade vaknat mitt i natten av att någon hade gått och dragit handen in. Det hade låtit som om de hade dragit på utsidan. Längst hela väggen, fast på insidan då. Och sen så skrapat med naglarna och som hon velat in genom dörren. Vad läskigt. Hon hade gått ner direkt och hon vägrade den helgen att sova här. Mm. Och sen så några månader senare så sov vårt helgbarn, 13 år, här inne. Mm. Och hon väckte mig mitt i natten. Mm. Kom hon in till oss och var jätterädd. Och sa direkt att jag kan inte sova där. Det är jätteläskigt, det är någon som vill in genom dörren och någon tar i handtaget. Och så hon hörde något? Hon hörde att vi skrapade längs hela väggen. Samma som din mamma? Ja. Och att det var någon som ville in genom dörren och även tog i handtaget och ville in, liksom. Min känsla direkt blir ju att jag blir ju rädd. Så för mig är ju mumlet eller ljudet hotfullt. Mm. I'm going to do something. Yeah. Och hon hade vaknat mitt i natten av att någon hade gått och dragit handen in. Det hade låtit som om de hade dragit på utsidan. Och sen så skrapat med naglarna och som hon velat in genom dörren. Wow. The good news is there's nothing bad in there. Okay. There's nothing bad in there. But it was the reason you got this too is when Elsa came back here and she was trapped. She was trapped.